allihopa och välkommen tillbaka till en ny video. Och till dag 4 på min Halloweenvecka. Som jag ser titeln idag så ska jag rita ett öga som är Halloween-inspirerat-ish. Så innan jag börjar videon så följer inte du mig på Instagram så kommer en bild som du kan scanna här. Och följer inte du mig på Snapchat så kommer en bild som du kan scanna här. Vill du inte scanna de här två bilderna går det lika bra att skriva namn som står på bilden. Så tycker vi rullar in låt och hoppar direkt in i videon. Även fast du redan är i videon. Så nu kör vi! Så här kommer alltså resultatet som ni ser, lite större bild, lite längre och så vidare. Så det var den här videon, jag hoppas att ni gillar den, kanske inte det bästa men det är så mina videos funkar, lite blandat ska det bli i den här lilla Halloweenveckan, en kompott liksom. Men vi ses imorgon som sagt 7:00, då kommer en sjukt spännande video. Så glöm inte att checka in min kanal, prenumerera om du inte redan gör det, sätt på ringklockan och tumme upp den här videon, kommentera vad ni tycker om teckningen. Så du får inte glömma bort att du är bra film precis som du är och lova att han är som dig. Så ses vi i nästa video, puss och kram. Hejdå!